Då kan jag garantera att Landskronaboende anda mycket lättare idag, eller som de andra tidigare, efter att den beskedet i själva början har gjort riktigt oro i medlemmarna som ägokoloni och själva Landskrona folket. Det var ju kommunens förslag till fördjupad översiktsplan som alternativet att göra om koloniområdena till bostadsområden lyftes fram. Koloniområdena Lärvi och Sankt Olofsvång, som ligger centralt i Landskrona, såg som möjliga områden för staden att växa på. Men politikerna i kommunstyrelsen var av en annan åsikt. Samtliga partier ville bevara koloniområdena. Vi beslutade att det inte är aktuellt för närvarande. De utvecklingsplaner som vi har antagit med att bebygga i Norra Borstahusen och på Jönsaplan är vår bedömning att det räcker för överskådlig tid. Så att det finns inget behov för närvarande av att bebygga koloniområdena. Jag tycker att för en gångs skull politikerna tänker på Landskrona befolkningen och ger detta faktiskt till dem att någon gång är vi som ska egentligen ha lugn och ro i vår framtid. Ja, det är det bästa de har gjort än så länge. Vad betyder kolonilotten för dig? Ja, jag har varit här sedan 1941. Det har varit mina föräldrars. Så det är ju 70 år. Nej, det känns jättebra. För jag tänker leva några år till och bo här fortsättningsvis.